Teknotrickens värde för x är lika med 2 tredjedelar och y är lika med negativ 3 femtedelar. Så ska vi titta. Här är 3 multiplicerat med 2 tredjedelar, addera med 5 multiplicerat med negativ 3 femtedelar. Så den här blir 1 och den här också blir 1, så har vi 2. Addera med, eller subtraher med, 5. Nej, 3. Därför den här är 1. Så har vi negativ 1. 2 multiplicerar med, x är ju 2 tredjedelar. Och sen subtraher med 3 multiplicerar med negativ 3 femtedelar. Så har vi 4 tredjedelar. Addera med 9 femtedelar. Förlänger vi med här med 5. Förlänger vi den här med 3. Så har vi 20. Addera med 27 femtondelar. Så har vi 47 femtondelar. Nästa här då. 9 multiplicera med 2 tredjedelar upphöjt till 2, addera med 25, multiplicera med negativ 3 femtedelar i kvadrat då. Så har vi 9, multiplicera med 4 niondelar, den här är 1 nu, addera med 25, multiplicera med 9 tjugofemtedelar. Därför negativ 3 multiplicerar med negativ 3 blir 9. Så har vi 4, addera med 9 är ju 13. Så har vi 3 multiplicerar med, aha, detsamma, 3 upphöjt till, tredjedelar upphöjt till 2. Så tar jag med 5 multiplicerar med negativ 3 femtedelar upphöjt till 2. Så har vi 3, 4 niondelar. Multiplicerar vi och sen vi har 5, det blir positiv, nej det blir negativ, aha, det är den som är skillnaden. Och det här blir multiplicerat med 9 femtedelar. Behöver inte egentligen 20 femtedelar. Så den här blir en tredjedel, så vi har 4 tredjedelar. Så därmed den här blir en femtedel, ett där, fem där, så vi har 9 femtedelar. Vi förlänger den här med 5, den här med 3, så har vi 20, så därmed 27 femtondelar. Så har vi negativ 7 femtondelar.